Välkomna hit. Välkomna hit till den här seminariet om kulturmiljövårdens riksintresse. Jag heter Sven Göte och jag är chef för samhällsbyggnadsenheten i Riksantikvarieämbetet sedan 4 dagar tillbaka. Annars har jag ett förflutet som 9 månader som pensionär och 40 år dessförinnan i statsförvaltningen med olika typer av frågor som bland annat har handlat om riksintressen. När jag började jobba på Länsstyrelsen i Halland för nästan 40 år sedan så var riksintressefrågorna väldigt aktuella för mig, och jag jobbade med fysisk riksplanering. Och bara för att se hur saker och ting ändras så drog jag mig till minnes en diskussion vi hade. Jag åkte runt med länsantikvarien, så var vi i en socken som heter Grimeton. Och det är en av de fornlämningstätaste i Halland, och naturligtvis var det ett område av riksintresse. Men då sa länsantikvarien här, undrar, och så pekar han på de där järnkonstruktionerna som såg ut som en stor kraftlinje där borta. Undrar om inte det är det mest intressanta här i Grimeton. Och det var vi väl några som rynkade på näsan åt. Men Grimetons radiostation är nu världsarv sedan ett antal år tillbaka. Och där ser man hur värderingar inom kulturmiljöarbetet kan ändras. Och att historien hela tiden växer fram med nya perspektiv. Och nu är det därför inte så konstigt att det är nu dags på något vis att se över det här riksintressesystemet. Och det har precis tillsatts en utredning som har fått direktiv med Elisabeth Falemo som utredare och Bengt Arvidsson och Sara Bergdahl som sekreterare. Sara är här idag, sitter där och kommer att lyssna på den här diskussionen och kanske inte svara på så hemskt mycket frågor om vad ni ska komma fram till, men kanske om direktiven. Annars är ju ämnet för den här dagen inte riksintressen i största allmänhet, utan det handlar om kulturmiljövårdens riksintressen och de frågorna. Och då hoppas vi att vi kan föra ett samtal kring de frågorna idag. Hur vi på ett klokt sätt ska kunna hantera de här frågeställningarna under de närmaste åren. Och det kommer vi att ge en del inlägg i och presentationer, och så ska vi ha diskussioner om det. Som ni har sett så är det videofilmer vi är här idag. Och det vi kommer att spara av de klippen, det är presentationerna. Sen kommer vi för vår egen del naturligtvis att minnas diskussionerna. Men vi kommer inte lägga ut någonting av diskussionerna. Och det handlar framförallt om att vi ska kunna ha en väldigt öppen och kreativ diskussion som ingen ska behöva liksom falla tillbaka till att så där dumt sa Lars vid det där mötet och Knut och det. Utan här har vi en öppen och fri diskussion i det, och det är ett samtal oss emellan statliga myndigheter. Programmet är i stort sett det här. Vi har 3 små pass med presentationer. Alltså riksintressen, vad är poängen? Vi går in vad som är på gång på riksintressefrågorna. Och sen så resonerar vi om hur utvecklingen kan tillämpas. Efter det första passet här om riksintressen, vad är poängen? Och efter det sista kommer vi att ha ett lite längre diskussionspass. Och sen före bensträckaren där som blir strax före 11 så kan man också ställa kanske lite frågor. Men vi inleder med att Lars och Kristina, landshövding i Kronoberg, får göra några inledande kommentarer. Så varsågoda. Ja, men tack för det, Sven. God morgon allesammans. Och hjärtligt välkomna hit då till Medelhavsmuseet och till det här gemensamma seminariet som vi har om kulturmiljövårdens riksintressen. Jag tror vi är närmare 40 deltagare här idag, och det är, tänker jag, och ifrån alla län, va, om inte jag är helt felunderrättad. Dessutom ett 10-tal landshövdingar och nästan lika många länsråd, och det tänker jag är en väldigt, väldigt bra uppslutning och en väldigt, väldigt bra förutsättning för de diskussionerna som vi ska ha under dagen idag vid det här seminariet.
Jag ska väl kanske börja med att säga några korta ord om bakgrunden, skälet till varför vi samlas här och diskuterar de här frågorna. Det går nämligen att härleda det väldigt tydligt till en specifik dag och nästan ett specifikt klockslag. Nämligen den 10 oktober förra året då vi på Riksantikvarieämbetet träffade landshövdingarna här borta i Rosenbad och pratade om många olika frågor, men där riksintressefrågan var en av de frågorna som dök upp under det här mötet och i diskussionen. Och ganska snart när den gjorde det så märkte vi att det hände ganska mycket i rummet. Det var många olika frågeställningar som väcktes, det var många olika funderingar och tankar som sköt fart på något vis i rummet. Lars-Erik Lövdén, dåvarande landshövdingen i Halland, som jag tror var ordförande i kretsen på den tiden, han tog initiativet direkt och sa att men det här borde vi ha ett gemensamt seminarium om, kulturmiljövårdens riksintressen, och diskutera dem. Och från Riksantikvarieämbetets sida så var vi inte alls sena att fånga den pucken, för att använda en OS-analogi i dessa tider. Det är nämligen så att jag tror att det här seminariet ligger väldigt väl i tiden, inte minst för vår del på Riksantikvarieämbetet. Och det är utav tre skäl egentligen, tror jag, tre huvudskäl. Dels är det ju så att regeringen har under förra året beslutat om en ny kulturmiljöpolitik. Lagt fram en ny kulturmiljöproposition som innehåller en förändrad lagstiftning, men som inte minst innehåller fyra helt nya mål för kulturmiljöarbetet. Och det är inte vilka mål som helst, utan det är nationella kulturpolitiska mål som ska gälla för staten, men som också ska kunna vara vägledande för kommuner, landsting och andra runt om i samhället. Och det här är en väldigt viktig utgångspunkt för oss givetvis när vi jobbar vidare med kulturmiljöfrågorna. Och jag tänker att egentligen alla de fyra målen har en väldigt tydlig bäring på riksintressesystemet, på riksintressefrågan. Jag ska inte läsa upp alla här, men jag kan ju bara ta det sista målet. Det lyder så här. En helhetssyn på förvaltningen av landskapet som innebär att kulturmiljön tas tillvara i samhällsutvecklingen. Det är alltså det riksdagsbundna nationella målet som vi har att förhålla oss till, alla vi inom staten. Och det går väl rakt in i hjärtat på riksintressefrågorna, tänker jag. Och det gör de andra målen också, ska jag säga. Men det kan ni upptäcka själva kanske vad det lider. Så att regeringens ambitioner och krav, de nya målen, propositionen, men också det regeringsuppdrag vi fick i regleringsbrevet nu strax före jul, som handlar om att ta täten i arbetet med att utveckla ett offensivt och angeläget kulturmiljöarbete. Där regeringen väldigt mycket vill att vi tillsammans med er på länsstyrelserna, tillsammans med andra aktörer, ska jobba med roll- och relationsfrågan i de olika system vi har att hantera. Det kommer vi få skäl återkomma till och diskutera tillsammans många gånger än. Det uppdraget ska ju slutredovisas i slutet av mars 2016. Så det är väl en utgångspunkt för varför det här seminariet ligger rätt i tiden. En annan utgångspunkt är ju självfallet då de nu beslutade direktiven, den tillsatta utredningen, riksintresseöversynen, som är kommer att bli en viktig utgångspunkt då, naturligtvis, för det fortsatta arbetet. Och då tänker jag att den utredningen är ju väldigt väl bekänt av att vi har grundat då de här frågorna tillsammans mellan oss på Riksantikvarieämbetet och länsstyrelserna på olika sätt. Även Riksrevisionen gjorde ju en analys, utredning av riksintressena, kom före jul, om jag inte missminner mig. Ganska gedigen genomgång. Sen är det också så att vi har drivit ett tvåårigt projekt, riksintresseprojektet, som har nu, ska vi säga, kulminerat, landat då i en remiss utav en vägledning för hur vi ska jobba med de här frågorna framöver. Och där har vi naturligtvis en väldig massa erfarenheter och kompetens samlat i det projektet. Och det här är ju precis rätt tillfälle då naturligtvis att dela med oss utav vad vi har gjort i det projektet och de erfarenheterna vi har på olika sätt kommit fram till då. Jag tänkte inte säga mycket mer än så egentligen. Vi kommer, tror jag, att ha
en spännande förmiddag framför oss med många kunniga inlägg, men jag hoppas också väldigt mycket på det här att vi på något vis kan låta den här stämningen ifrån Rosenbad, landshövdingemötet den 10 oktober, föras in i det här rummet. Alltså en kreativ diskussion, högt i tak, många frågor där vi kan bryta perspektiv för att tillsammans som statens representanter hjälpas åt och utveckla de här frågorna i det här systemet. Tack ska ni ha. Då lämnar jag vidare till Kristina. Varsågod. Tack så mycket. Ja, det är ju nära för mig att få vara med och inleda en konferens som vi i och för sig initierade, men som ni har administrerat och sett till att det har blivit av. Jag var inte med den 10 oktober, men kulturmiljöfrågor är någonting som engagerar mig, och det vet jag att det engagerar alla mina kollegor också. Det här är viktigt. Som regeringens förlängda arm har vi ganska mycket i vår portfölj att på regional nivå se till att vi ska bistå i samhällsutvecklingsfrågor överlag, och vi ska också se till att nationella mål får genomslag. Många gånger så handlar det också om att balansera målkonflikter, och det kan man väl säga att här är ett sånt område. Även om jag tycker att vi i vårt län har hittat ett bra sätt att hantera frågorna. Jag tänker komma tillbaka till lite hur vi jobbar. Och jag tänker att hela förmiddagen idag ska vara en förmiddag där vi hämtar inspiration och där vi delar med oss av erfarenheter och där vi går hem lite klokare än vad vi var när vi kom hit. Det är åtminstone med den föresatsen jag har tagit mig upp till Stockholm idag på morgonen. Det ska vara fantastiskt spännande och kul att få borra lite djupare i de här, det som faktiskt är vår historia. De här 10 000 åren av vårt lands historia som finns dokumenterat på olika sätt. Att få lyfta det och se hur det kan bidra till vårt läns eller vårt lands utveckling. Då kan man säga tillgång eller hinder. Ja, men jag tror att det är både och, men kan vi ha tillgångsögonen på oss så tror jag att mycket är vunnet. För även det mest motsträviga kommunalrådet eller stadsarkitekten tror jag går att övertala. Eller hur, Heidi? Vi har gjort det några gånger. Men som sagt, vi har ganska mycket att göra. Vi får en hel del kritik, både från SKL och Lars, du var inne på Riksrevisionsverket. Vi jobbar inte enhetligt, vi är inte transparenta, och man efterlyser både samtal och dialog, och man efterlyser också att vi ska bli mera behjälpliga i kunskapsunderlag och planeringsmaterial. Jag behöver inte upprepa allt det här som är det negativa, men det man kan trycka på är ju att även SKL faktiskt ser det här som en möjlighet, och att framförallt kanske landsbygden och landsbygdskommuner har mycket att vinna på att lyfta fram sina kulturvärden. Men jag tycker att det är synd om man glömmer städerna i det här fallet också. Även städerna har mycket att vinna på att lyfta fram. Jag bor och verkar i en stad där hela centrum faktiskt är ett riksintresse. Och där vi dessutom har den medeltida staden är också en fornlämning. Och Växjö är en av de snabbast växande småstäderna eller landsbygdsstäderna. Och jag tror inte att vi hade löst det här så konfliktfyllda, det som skulle kunna vara så konfliktfyllt, om inte vi hade haft den här modellen att vi öppnar upp för samtal och dialog. Vi skickar inte bara avslag eller beslut, utan vi vågar ta fighten, vi vågar ta diskussionen. Och jag kan väl backa tillbaka lite. När jag blev landshövding 2007 så fick jag höra mina kollegor. Jag är faktiskt näst äldst som landshövding, inte i ålder men som utövare av rollen. Och då var det många av mina kollegor som sa, Kristina, det första du måste ta tag i, det är konflikten mellan, det är många konflikter i Kronoberg och inte minst mellan markägare och dina medarbetare på miljövårdsenheten när det gäller naturreservat. Och jag som kommer från näringslivet är ju van att hantera både konkurrenter och leverantörer och kunder som inte alltid vill göra samma sak som vi. Så jag bjöd in till ett strategiskt samtal, vi kallar det för ett strategiskt samtal, där markägare och ni vet att 2005 och 2007 hade vi två stormar. Och de här stormarna renderade till att det blev väldigt mycket granbarkborrar.
Granbarkborrarna höll sig inte till naturreservaten. Vi har jättemycket vattendrag och de här vattendragen blev fyllda av vindfällor som man inte fick ta bort. För det var, ja, så det var verkligen en våt och en död hand över hela de här områdena. Och det var uppror, inte minst i Agunnaryd där Ingvar Kamprad kommer ifrån, Älmhultsregionen. Men jag bjöd in och tänkte att ja, men vår roll måste förtydligas. Det är inte så att vi tycker något själva, utan vi har ju en roll. Och vi måste också ha respekt för de här markägarna. Det här mötet var ett litet strategiskt samtal och det första i en lång rad av nya strategiska samtal. Och det började med att den mest stridslyssna reste sig upp och sa och började vända sig mot mina medarbetare, Hötte men även, och han skulle minsann sätta mina medarbetare på plats inför mig. Men då sa jag bara att jag har inte bjudit in till krig. Jag har bjudit in till ett samtal och dialog. Och är det så att vi inte kan föra samtal och dialog, då bryter vi nu. Då blir det inte kaffe och macka sen, utan då bryter vi nu. Ni är hemma hos mig. Det här gav oss lite mod. Och det gav en bra möjlighet att utveckla en dialog. Jag kan säga att idag så är dialogen när det gäller naturreservat jättebra. Man har rökt fredspipa och vi har invigt nya reservat i det här området. Och även de andra områdena funkar jättebra. På samma sätt jobbar vi med kulturmiljöfrågorna. Där vi öppnar upp residenset för olika typer av strategiska samtal. Men där också ni från kulturmiljövården har, eller kulturmiljöfunktionen har etablerat en dialogmodell kan man väl säga. Där vi har 35 riksintressen i vårt län och sen 2006 har vi haft en ständig dialog med kommunerna. Där vi har intervjuat, där vi har återkopplat med kunskapsunderlag och där vi har gett dem underlag för planering och så vidare. Och där vi hela tiden har stöttat, lyssnat in, kommit tillbaka, resonerat, diskuterat, haft dialoger med både tjänstemän och politiker och upprättat ett förtroende. Och det är fantastiskt roligt att se nu när vi som länsledning åker runt till de här 8 kommunerna och får den här feedbacken att idag så ser man de här kultur, alltså riksintresset, inte som en hemsko utan någonting som man faktiskt kan fortsätta att synliggöra och utveckla ännu mera. Och då kan ju några sitta här och tänka, ja men det är ju jätteenkelt för Älmhult och Glasrike-regionen och så vidare. Det är klart att kulturmiljö tas emot på ett positivt sätt där. Men jag inledde med att säga att vi har ju en stad som växer så det knakar, Växjö, med jättemycket att vara rädd om. Och där har vi också vågat ha samtal under projektens gång, vilket har gjort att vi idag ser att de tar hellre in våra synpunkter innan de lägger sina förslag. De börjar också se att det här är värden som inte bara invånarna idag har glädje av, utan det lockar också människor utifrån. Så jag tycker att det är viktigt att vi under dagen idag inte ser det bara som ett problem och inte gömmer oss bakom paragrafer, utan det kan låta väldigt banalt det här med samtal och dialog, men jag är en företrädare, en förespråkare av, jag tror att människor i grund och botten är oerhört kloka och kan vi bara tydliggöra vad är våran roll och vad är andras roll och så hittar vi någon lösning där på vägen. Det kan låta enkelt, men jag tror ändå vi har goda erfarenheter av att jobba på det sättet och jag vet att andra också jobbar med den här metoden. Därmed så vill jag bara uttrycka min stolthet och glädje över att alla länsstyrelser är representerade, åtminstone var det så på listan här, och det tycker jag är otroligt fint och många av mina kollegor ser jättemycket fram emot den här dagen. Och sen har ju du och jag äran att avrunda också, så då får vi bestämma vad vi tyckte om den här dagen, eller hur? Tack så mycket. Tack Lars och Kristina. Det är ett väldigt tydligt samtals- och dialoganslag vi har på det här viset. Och det ska vi naturligtvis fortsätta ha, men det är naturligtvis också fritt fram att vara lite kritisk och uttrycka, se vad är det för problem vi ser så att vi ska brottas med.
Då tänkte vi gå över då till den här punkten. Vad är poängen med riksintressen? Och Emmy Larnebo kommer att inleda det. Du får presentera lite närmare, Emmy. Jag ska se om min mic fungerar. Det gör den. Jättebra. Så Emmy Larnebo heter jag och jag har jobbat tillsammans med Karin Schibby som sitter här i riksintresseprojektet som vi har haft nu i 2 år på Riksantikvarieämbetet. Vi har också haft med oss Ulf Lindberg som inte är här idag. Så vi har jobbat för fullt. Nu tar vi det lite lugnare nu när vi skickat ut remissen till er och inväntar med skräck era synpunkter förstås. Men innan jag kom till Riksantikvarieämbetet så var jag just på Kronobergs länsstyrelse. Och jag kommer också ihåg hur tydligt det var, hur mycket mer positiva kommunerna blev genom att man bara liksom tog sig tid att diskutera och träffas och prata om frågorna. Det märks verkligen. Även om inte jag var där så länge så kände jag av den här utvecklingen. Så vi har ju representanter från flera olika befattningar här idag och flera av er kan ju riksintressesystemet utan till förstås. Men vi kommer ändå ta oss tid att gå igenom frågan lite grann så att vi får en gemensam karta att diskutera utifrån. Vi kommer prata lite grann om vad var tanken med systemet, vad är poängen med det? Och också vårt förhållningssätt. Vi har haft chansen nu i och med projektet att fundera och formulera kring hur vi ser på systemet, vilka problem vi ser och vilken utvecklingspotential vi ser. Så jag kommer börja nu och prata i ungefär 20 minuter och sen släpper vi in alla er och då hoppas vi att vi får höra om era erfarenheter från länen och er syn på problem och möjligheter. Så poängen med systemet, eller tanken med systemet. Tanken med systemet var ju att ge en särskild tyngd åt sådana intressen som man inte kunde vänta sig skulle bli tillräckligt beaktade om de inte stöddes av en lag. Alltså allmänna långsiktiga intressen som till exempel kulturmiljö som riskerar att väga lite för lätt mot enskilda, kortsiktiga, starka intressen. Och hushållningsbestämmelsen som riksintressena regleras i ligger i miljöbalken och ska alltså syfta till att uppnå, ska säga, miljöbalkens portalparagraf, alltså att främja en hållbar utveckling och se till så att vår generation och kommande generationer har en god och sund livsmiljö. Och det var just i samband med att plan- och bygglagen instiftades 1987 och det kommunala planmonopolet överfördes på kommunerna som naturresurslagen och hushållningsbestämmelsen lagreglerades. Det hade ju tidigare varit riktlinjer enligt fysisk riksplanering, men det blev nu en lag som kommunerna var tvungna att ta hänsyn till. Och ett av huvudsyftena med naturresurslagen var just att föra in de här nationella intressena och nationella prioriteringarna i den kommunala planeringen. Och också ge staten mandat att gripa in ifall att kommunen inte skulle beakta riksintressena och de andra intressena som det var tänkt. Och en förutsättning för det kommunala planmonopolet var därför att stat och kommun kommer överens om markanvändningen i en aktuell översiktsplan. Och översiktsplanen ska ju här ange hur riksintressena ska tillgodoses. Inte bara att det finns riksintressen. Och det är ett problem som vi ofta ser i översiktsplanerna. Man berättar att de finns, man återger Riksantikvarieämbetets korta text och en karta. Men man tar inte en aktiv ställning till hur man ska använda sig av riksintressena, hur man ska förhålla sig till dem i planeringen. Så om det ska fungera som det ska fungera så ska kommunen då ha en aktiv inställning. De ska ange en översiktlig planeringsinriktning. De ska ta ställning till att det finns konkurrens eller konfliktfrågor i hur man i övrigt avser att använda marken. Länsstyrelsen ska komma in i tidiga skeden och ge kommunen goda planeringsunderlag. Man ska ge synpunkter under översiktsplaneringens process. Och man ska signalera eventuella invändningar tidigt. Och systemet erbjuder också en ventil att om länsstyrelsen och kommunen då inte kommer överens i översiktsplanen eller i tidiga skeden av planeringen så ska länsstyrelsen kunna ingripa och överpröva en plan. Så kulturmiljövårdens riksintressen regleras då alltså i 3 kap. 6 § miljöbalken tillsammans med naturvårdens och friluftslivets riksintressen. Och det här är ju inte en bestämmelse som ska
tillämpas själv, utan det ska tillämpas som en aspekt i andra delar av miljöbalken, i plan- och bygglagen eller i 11 andra lagar. Och det är här som också kan göra att lagen kan vara ganska komplicerad att förstå, eftersom den ska vägas in som en aspekt och ett intresse. Som jag sa ska alltså de här intressena ges en extra tyngd när riksintressena ska avvägas mot andra intressen. Så det är bara när vi beslutar om en ändrad markanvändning som bestämmelsen aktiveras. Också det är ibland svårt att greppa och svårt att kanske acceptera också från kulturmiljövårdens sida, där vi vill se en liksom mer aktiv hantering av riksintressena. Och riksintressena kan då aldrig vägas mot regionala eller lokala intressen, utan bara mot ett annat riksintresse. Eller man kan inte tillåta skada på ett riksintresse om det inte är ett annat riksintresse som står emot. Och det finns mycket missförstånd kring det här, så det finns anledning att påminna om det. Vi ser det ganska ofta i olika planer och domslut. Och påtaglig skada är ju det här centrala begreppet, alltså den lägsta accepterade nivån, om man ska säga. Riksintressen får inte påtagligt skadas av andra intressen. Sen vill man ju att ambitionen ska vara högre än så egentligen, att tillämpningen ska syfta till att hitta så hållbara lösningar som möjligt. Så påtaglig skada ska ses som den sista lägsta gränsen helt enkelt. Och översiktsplanen är viktig. Den har en central roll, inte bara för att staten och kommunen ska komma överens, men också för att ge en anvisning till andra aktörer, statliga, kommunala, privata, hur de ska hantera marken i den efterkommande planeringen. Och det är här som man ger den första förutsägbarhet, så att säga, till hur riksintresset ska komma att hanteras. Och här sitter vi idag inom den statliga familjen. Och vi har ju nyckelroller inom riksintressesystemet, både på Riksantikvarieämbetet och på länsstyrelserna. Riksantikvarieämbetet pekade ut intressena en gång i tiden. Det är också vi som fattar beslut om ändrade anspråk idag. Och vi har kontakt med Boverket som ser till att samordna alla myndigheter som är ansvariga för riksintressefrågan. Lena kommer prata lite mer om hur samordningen ser ut idag lite senare. Och länsstyrelsen är ju då de som ska omtolka eller uttolka anspråket och se till så att kommunen tillgodoser riksintressen i sin planering. Och kommunerna har till sist det fulla ansvaret för att riksintresset ska tillgodoses. Så det är också ett problem som man ofta konstaterar, att kommuner testar, vissa kommuner testar planer för att se om länsstyrelsen går med på dem eller inte. Istället för att liksom ta ansvaret att hitta en bra lösning från början. Och den här bilden ser ju väldigt linjär ut. Vi bestämmer, länsstyrelsen gör om och sen får kommunen förhålla sig till det. Och så ser det inte riktigt ut. Utan det är ju förstås en dialog hela tiden mellan oss och er och kommuner. Och speciellt när man ändrar anspråk idag, ser ut nya riksintressen eller häver riksintressen. Det finns ju oftast en dialog, en ganska aktiv dialog med både Riksantikvarieämbetet, länsstyrelsen och kommunen. Och något som framförallt är viktigt att framhålla är ju att det är ett anspråk som vi pekar ut. Det är inget skydd, utan det är ett anspråk som sen kan komma att ändras och omtolkas under hela den här processen. Så länsstyrelsen kan ifrågasätta Riksantikvarieämbetets anspråk. Kommunen kommer antagligen att ifrågasätta delar av det när man ska omsätta det i den fysiska planeringen. Och det är ju när det omsätts i kommunens fysiska planering som det börjar bli svårt och intressant. Så anspråket ligger, enligt vår beskrivning, det är inte så svårt att förstå den. Men när man sen ska se hur det ska tillämpas i det fysiska landskapet och förhålla det till alla olika möjliga typer av åtgärder, det är då det blir intressant och svårt. Och det är också därför som översiktsplanen är ett så viktigt dokument, för det är här vi för första gången börjar förhålla oss till det. Det är också där som allmänheten kommer in. Det är där vi riksintressena kommer in i den demokratiska planprocessen. Och allmänheten har möjlighet att tycka till kring hur de här områdena ska användas. Som ni sa förut så har vi ofta det här problemet att översiktsplanen skjuter upp ställningstagandet. Man tar inte diskussionen i det här tidiga skedet, utan man skjuter upp det till ett senare detaljplaneskede där det oftast blir större konflikter än vad det hade behövt att bli.
Så det är det första problemet. Det andra problemet är att det finns många översiktsplaner som fortfarande är väldigt inaktuella eller föråldrade. Alltså hälften av alla översiktsplaner är antagna mellan 20 och 10 år sedan. Och det är ett problem som också Boverket konstaterar. Då ska man ju nyansera den här bilden, för många av dem har tillägg eller fördjupade översiktsplaner som fokuserar på de delarna där det händer mycket. Men det är ändå ett problem, för det är svårt att ha en aktuell överenskommelse mellan stat och kommun när tjänstemännen är utbytta och frågorna behandlades för 10-20 år sedan, såklart. Och tillsammans med att översiktsplanen inte tar det här aktiva ställningstagandet så borgar ju inte det här för att kulturmiljöfrågan och riksintressefrågan kan komma in i tidigt skede och utgöra någon sorts av resurs och inspiration för utvecklingen inom kommunen. Så vi kommer in då på de här riksintressanta kulturmiljöerna som vi är här för att prata om idag. Vilka är de egentligen? De spänner sig ju över ett väldigt brett spektrum av miljöer och en bred tidsperiod. Vi har allt från fornhistoriska boplatser till modernismens bostadsområden. Och det finns ungefär 1650 stycken som är spridda över landet. Och här har ju vi på Riksantikvarieämbetet ett jobb att göra när det gäller att hålla urvalet aktuellt, angeläget och känt, helt enkelt. Så om kommunerna behöver arbeta mer med att uppdatera sina översiktsplaner så behöver vi arbeta mer med att ha en bra koll på vilka våra kulturmiljöer är. Inom projektet så har inte vårt uppdrag varit att se över urvalet, men däremot så har vi jobbat vidare för att förtydliga vilka kriterier det är som gäller för att peka ut riksintressanta kulturmiljöer. Och det första kriteriet är att det ska vara en sammanhängande kulturmiljö. Det är inga enstaka objekt som vi talar om, utan det skyddas av andra delar av lagstiftningen. Och det är miljöer som särskilt väl ska belysa viktiga historiska skeenden. Det är alltså hur väl man i dagens landskap kan läsa historiska skeenden som är det avgörande egentligen, som är det helt centrala. Och sammantaget ska de här 1650 riksintressena ge en övergripande, nyanserad bild av hela Sveriges historia. Eller i alla fall de bärande skedena. Och den här översynen av urvalet görs ju egentligen successivt genom att länen jobbar på så mycket nu de senaste 3 åren. Och våran roll där är ju att vara tydliga med att samordna så att vi inte hamnar i en situation där det ser helt olika ut i Skåne och Småland, utan att vi ser till att vara en samordnande kraft som ger tydliga kriterier för hur man ska välja. Så där ser spridningen ut över landet. Västra Götaland har ju lite extra många eftersom man slog ihop flera län. Det är lite ojämn spridning, både i antal riksintressen och hur stora områden är, vilka typer av riksintressen det kan vara. Och det här kan ju bero på flera olika orsaker. En tydlig tendens är väl att många riksintressen koncentreras till de här gamla centralbyarna kring Mälardalen eller sydvästra Skåne eller Östergötland och Västergötland. Så, tanken är alltså att det ska vara väsentliga samhällsintressen som ges en extra tyngd i samhällsplaneringen. Men vi upplever ju att poängen missas ofta. Vi tror också att det här är grunden till de här problemen i tillämpningen som vi ofta ser och till kritiken som framförs av bland annat då SKL och många andra aktörer. Och det här kommer ju vara vårt synsätt, vår problembild. Och vi är jätteintresserade av att höra er problembild efteråt och se om den stämmer med våran. Men vi tror att det första problemet ligger i att man alltför sällan har på sig de här tillgångsglasögonen som Kristina pratade om. Utan man ser kulturmiljön som ett onödigt hinder som kommer in alldeles för sent i processen. När man redan har en färdig plan, en färdig bild av vad det är man ska göra. Då kommer kulturmiljön in som en hindrande faktor på slutet på något sätt. Och det leder till att planeringsprocessen fokuserar mer på vad riksintressena tål än vad de kan bidra med. Och dialogen aktualiseras oftast först inför ett hot istället för i ett tidigt skede. Områdena i sig, alltså vilka
typer av områden där är dåligt förankrade. I många fall så upplever länsstyrelsen att de har svårt att argumentera för vad som är värdena i området, vad som skulle kunna utgöra påtaglig skada. Och när det ser ut på det viset så är det klart att då borgar ju vi för att kulturmiljön inte ska kunna ses som en tillgång och inte ska kunna komma in i tidiga skeden. Så där utgör ju vi i kulturmiljövården en viktig brygga för att kunna beskriva riksintressena på ett sådant sätt att de faktiskt kan omsättas i den fysiska planeringen. Ett ställe där vi tror att det här, eller ett uttryck för att riksintressena gärna ses som hinder för utvecklingen är också den här utredningen som kom från Riksrevisionen innan jul. Och precis som Lars sa så är det en väldigt gedigen utredning som ger en god bild av den stora osäkerhet som präglar tillämpningen. Samtidigt så tror vi att man faktiskt missar poängen lite här också, för att riksintressena ska ju faktiskt stoppa utvecklingsprojekt. De ska ju stoppa projekt ifall att de inte är lämpliga för riksintressena, för riksintressenas värden. Så det är den egentliga frågan som man borde ställa sig, borde vara om riksintressena hindrar hanteringen av riksintresse, hindrar bostadsbyggandet på ett onödigt eller olämpligt sätt. Och för att analysera den frågan så behöver man ju se till om åtgärden var lämplig eller inte, helt enkelt. Och den frågan ställer man sig aldrig i utredningen, utan man konstaterar att det hindrar och drar ett likhetstecken med att det vore ett problem på något sätt. Så jag tror att det är viktigt att också trycka på, vilket man också konstaterar i utredningen, att det är fortfarande väldigt få detaljplaner som upphävs av länsstyrelsen på grund av påtaglig skada. Här har vi några siffror från 2012. Då är det alltså 1753 detaljplaner som antogs. Av dem så överprövade länsstyrelsen 30 stycken ungefär och upphävde till slut ungefär hälften av dem, alltså 0,7%. Och de här 0,7% innefattar ju alla de ingripande grunder som länsstyrelsen har, alltså även hälsa och säkerhet och buller. Så att det antal detaljplaner som upphävs av länsstyrelsen för att det är påtaglig skada på kulturmiljön är ju försvinnande få, helt enkelt. Sen bygger analysen i Riksrevisionens utredning på att kommunerna också upplever en osäkerhet inför riksintressesystemet och därför undviker att bygga eller planera i närheten av riksintressen. Och det här är ju förstås en problematik som man måste ta på allvar, och den ligger ju utanför antalet upphävda detaljplaner. Och vi tror att om man ska komma bort från den här osäkerheten så måste man också skaffa sig ett nytt tankesätt, ett nytt förhållningssätt till hur vi ser på riksintressen. Och vi brukar använda det här lite kanske krångliga tankemönstret. Alltså idag tror vi att man allt för ofta fortfarande ligger nere i den högra, nedersta högra kvadranten där man ser till att hindra utarmning. Och här befinner man sig ganska nära det tankesätt som var aktuellt i och med fysisk riksplanering där man framförallt pratar om god hushållning. Vi tror att om man ska använda riksintressena på ett mer dynamiskt sätt där de ska kunna vara en aspekt i samhällsutvecklingen, precis som våra kulturpolitiska mål säger, så måste man kunna röra sig genom alla de här fyra kvadranterna. Och det är där vi kan vara med och bidra till att skapa hållbar utveckling och vara en aktiv aktör i det spelet, så att säga. Så vissa riksintressen ligger förstås, vissa miljöer ligger där i den nedersta delen där vi behöver hindra utarmning, alltså hindra rivning, hindra att delar av riksintressen att tas bort. Men vi tror att miljöerna framförallt ligger uppe i den övre delen där man kan komplettera, skapa nya kvaliteter med utgångspunkt i de historiska karaktärsdrag som finns i de här miljöerna. Och här måste läsbarheten av det historiska skedet alltid vara vägledande. Det är ju kulturmiljövärdena vi ska utveckla och låta berika utvecklingen. Vi brukar prata om kulturmiljöfrågan, att i planering så handlar det om att hitta kulturmiljöfrågan. Och kulturmiljöfrågan är ju då inte bara att undanhålla åtgärder, utan också om att ha möjligheter att ta tillvara, bruka och utveckla kulturmiljön. Och i vissa fall att undvika intrång. Det här är en bild som vi brukar visa för att dra saker till sin spets lite grann. Alltså, ligger vi för mycket nere i den högra kvadranten så kan vi hamna i en sån här situation där vi blir duktiga på att förvalta våra små öar i landskapet. Och vi undanhåller intrång från de här platserna. Men vi lyckas inte vara med i den övriga samhällsutvecklingen.
Och vi blir inte en aspekt i samhällsplaneringen i övrigt helt enkelt. Och där vill vi ju inte vara, tror vi. Utan det här är ju mer ett tankesätt som liksom speglar ett tidigare tankesätt där man tänkte väldigt mycket sektorsindelad samhällsplanering. Så med den bilden så tänkte vi lämna över till lite diskussion med er. Och det vi är intresserade av, framförallt för att inleda lite grann, det är hur upplever ni att kulturmiljöfrågan kuggar i samhällsplaneringen i ert län? Hur funkar samspelet mellan kulturmiljöplan till exempel? Arbetar man på ett sådant sätt att man kan vara en aspekt i samhällsplaneringen? Och förutom den frågan så vilka tankar ni än kan ha kring problembild och möjligheter. Bra. Tack så mycket, Amy. Tack. Så, då så. Tack för det här passet. Och sen så låter vi Eva och Lena säga lite vad som är på gång. Ja, Lena Odeberg heter jag. Jobbar på samhällsbyggnadsenheten på samhällsavdelningen på Riksantikvarieämbetet. Med planeringsfrågor, miljöbalksanknutna och plan- och bygglagsanknutna frågor framförallt. Och riksintressen förstås då, som ni förstår. Jag ska dra lite kort här vad som är på gång. Och vi har hört mycket av det idag så jag ska inte stanna så länge vid det. Planprocessen under lupp fick jag som rubrik. Brännglas kanske någon tycker med passande namn eller ord. Vi har varit inne på det idag. Vi har en översyn av systemet på gång. Jag ska inte nämna mer om det och Riksrevisionens granskning i färskt minne som kom före jul. Det är också en rad utredningar som har kommit under förra året inte minst. Både från regeringen och från olika utredningar som rör just plansystemet och byggfrågorna. Och jag fick veta här på morgonen idag att regeringen fattar beslut om en proposition idag om just förenklat planförfarande som ny normal. Nytt normaltillstånd eller vad jag kallar det. Så det är mycket på gång och inte minst debattinlägg, artiklar och andra instansers granskningar. Ni känner igen de här och de har varit uppe idag under dagen också. Så debatten lär väl fortsätta. Jag har väl bara börjat och väntat upp lite grann. Och vi förhåller oss då till just kulturmiljövårdens riksintressen och försöker få en känsla för hur upplevs de och hur fungerar de. Och då har vi vänt oss till deltagare vid några seminarier vi hade förra året just inom ramen för vägledningen. Och det var representanter från länsstyrelserna både från plansidan och kulturmiljöfunktionerna där vi gjorde en liten snabb enkät vid de tillfällena för att ta tempen helt enkelt. Vi slängde ut ett antal påståenden och man fick förhålla sig till dem på en skala från håller inte med alls och håller med fullständigt från vänster till höger. Och de påståenden vi ville testa på deltagarna var det är lätt att argumentera för och motivera påtaglig skada. Och nästa uppe till längst upp där. Riksintressernas värden är lätta att förklara och försvara. Samma skala där. Och den sista, riksintressebeskrivningarna fungerar tillfredsställande som underlag för bedömningar vid påtaglig skada. Och det ger en ganska likartad bild de här tillsammans. Så vi har ett jobb att göra, kände vi väl. Och vad gör vi då? Det har vi också varit inne på idag. Jo, vi jobbar med vägledning. Vi ser väl det som ett viktigt verktyg för oss. Få fram tydligare vägledning. Det som efterfrågas. Och som vi sa, vi har vägledningen framme idag. En remissversion. Den är ute hos er på remiss till den 3 mars. Därefter under resten av mars ska vi jobba in synpunkterna och få fram en slutprodukt som vi då hoppas kunna förmedla under resten av året i någon form. Vi har en rad andra aktiviteter som också pågår. Vi har tagit fram en vägledning tillsammans med Boverket om hanteringen av kulturvärden i plan- och byggsystemet. Den publicerades förra veckan, tror jag. Den kommer också föras ut under året. Så att vi ska väl försöka koppla samman de här utbildningsinsatserna på något sätt. Inte minst i och med att riksintressena berör båda de här delarna. Och vi vänder oss mot er på länsstyrelserna förstås, men också kommunerna och andra aktörer.
Och som Karin var inne på, den här tsunamin vi väntar oss och redan har börjat se delar av ärenden som kommer in till oss på remiss då. Just revideringar, förslag till nya och andra frågor som rör riksintressen. Den försöker vi ta höjd för under det här året men också inför kommande år. Att vi ska ha en beredskap, inte minst när vägledningen då sätts i sjön och behöver komma på plats. Vi behöver vänja oss vid den, hantera den, både vi och ni. Kan behövas lite extra insatser från vår sida där. Boverket glömde jag i sammanhanget. De samordnar förstås och de har tagit sitt ansvar lite kraftfullare nu än tidigare, har jag förstått. De har tagit fram en temavägledning som ligger på deras hemsida om just riksintressen, samtliga riksintressen. Så de tar väl en lite tydligare ledarposition där. Jag ville bara avsluta med ett citat från en länsantikvarie från ett län mitt i landet ungefär. Som dansade in i min mailbox i morse. Så det gör att jag känner att vi delar den här bilden av att det är mycket på gång just nu. Många är engagerade i frågan och vi får väl alla jobba för att det ska bli bra. Och inte minst, kommunerna skriker efter bättre väderbeskrivningar. Det tar vi till oss. Lämnar vi till Eva som ska berätta lite grann om vad vi ser av det som pågår på länen. Jag heter Eva Selin och jobbar också med planfrågor, främst riksintresse, men även med bidragshantering. Alla län arbetar i någon form med att ta fram kunskapsunderlag för riksintressen och då också kulturmiljöprogram. Och de här kunskapsunderlagen som tas fram skapar ju då bättre förutsättningar för den kommunala planeringen. Och de här arbetet med kunskapsunderlag, de leder ju ofta till aktualiseringar och en översyn av urvalet. Och ofta görs det då när man tar fram en ny översiktsplan. Länen gör ju då på olika sätt och måste också få göra det. Eftersom det är olika förutsättningar i olika län. Men vi har ju sett att länen utbyter erfarenheter. Och Riksantikvarieämbetet försöker skapa en arena för erfarenhetsbyte genom seminarier. Och genom den vägledning som kommer där vi också kommer ha en del exempel. Och länen kan ju också då söka bidrag för kunskapsunderlag. Jag ska byta bild. Och då kan vi också då se att under åren 2010-2013 har länen använt drygt 26 miljoner för kunskapsunderlag då främst för riksintressen för att ta fram kunskapsunderlag till riksintressen och kulturmiljöprogram. Och för i år då, 2014, har länen sökt cirka 40 miljoner för kunskapsunderlag totalt. Varav 15 miljoner är för riksintressen och kulturmiljöprogram. Jag pratar både riksintressen och kulturmiljöprogram för ofta så hänger det ihop. När man tar fram kunskapsunderlag för riksintressen så kan det vara för kulturmiljöprogram också. Men från och med i år finns det inte längre någon gräns för hur mycket medel som får användas till kunskapsunderlag. Tidigare har det funnits en gräns på 25 miljoner kronor som då regleras i regleringsbrevet då. Så att vi vet inte hur mycket som kommer att användas i år. Alltså det, man har ju sökt då, som sagt var 15 miljoner, men det kan ju bli även mer. Så att den här tsunamen kan ju bli större eller inte. Även bidrag till kunskapsunderlag fördelas ju via en fördelningsnyckel som en del av vårt konvenanslag görs. Och fördelas procentuellt då till länen. Ja. Bra. Tack Eva. När vi talar om hur mycket pengar som länsstyrelsen använder här så är det då av de pengarna som kommer från oss på kulturmiljöbidraget. Ja, kanske jag ska vara vad länsstyrelsen i övrigt lägger ner har vi naturligtvis ingen riktig koll över. Nej, så pågår det ju säkert mycket ändå, men ja, mycket finansieras ju via bidrag för kunskapsunderlag eller konvenanslaget som det ingår i. Bra, tack. Någon fråga? Snabbt annars så tänkte jag att vi tar en liten bensträckare. Hur är läget? Ja. Titta vad det tystnade och gick ner i ton. Så fint. Nästan alla tillbaka tror jag. Vad bra och trevligt. Då tar vi ett litet sånt där presentationspass till. Och så kör vi igen ett lite längre diskussionspass. Karin, varsågod. Tack.
Karin Schreiber heter jag och har jobbat med Riksintresseprojektet nu i 2 år. Och innan dess så var jag enhetschef på samhällsbyggnadsenheten och har också ett långt förflutet inom samhällsplanering och har jobbat både kommunalt och statligt i många år. Det som vi tänkte prata mer nu om det är hur vi kan utveckla tillämpningen, och många frågor har kommit upp under dagen och frågan är vad gör vi nu? Och jag tänkte ge er några bilder och några exempel ifrån en verklighet som jag känner till och har jobbat med. Och vi pratar ju alla om att riksintressena är en resurs. Och Lars han läste ju upp en av de nya målen för kulturmiljöarbetet som handlar om helhetssyn på förvaltningen och landskapet som innebär att kulturmiljön ska tas tillvara i samhällsutvecklingen. Och det här med helhetssyn, finns det? Alltså, är inte det en floskel? Alltså, hur kan vi göra verklighet bakom begreppet helhetssyn? Då har vi kommit in på hur, alltså vad vi kan göra och sen hur vi kan arbeta för att uppnå det här. Att kulturmiljön är en aspekt i planeringen och inte ett reservat. Att försöka formulera mål i tidiga skeden. Och att tänka i integrerade lösningar. Och jag brukar säga att alla är rationella utifrån sina utgångspunkter. Och det är, alltså, har man den grundinställningen att, och sen bygger vidare på det, så kan man hitta nya rationaliteter. Och det som ligger i det här hörnet har vi kallat för en samsyn på systemet. Det är det vi håller på att jobba med hela tiden. Att ensa begreppsanvändningen. Och vi har pratat mycket om det här med aktuellt och angeläget urval. Och då är frågan hur kan vi jobba systematiskt så att vi lägger grunden för det här systematiska arbetet som vi pratar om. Och det tycker jag är en utmaning för oss. Därför det är redan när proppen las så stod det om urvalet att det skulle vara en levande materia och uppdateras kontinuerligt. Och jag tror att vi har gjort bara ett par 3 revideringar utav det urval som beslutades 86-87. Och alltså till varje sånt här hörn så kan man faktiskt lägga en utav de här nationella kulturpolitiska målen. Och det här har precis passerat, det tyckte jag passar väldigt bra med det här målet. Ett inkluderande samhälle med kulturmiljön som gemensam källa till kunskap, bildning och upplevelser. Alltså om man har den målbilden framför sig när vi jobbar med det här angelägna urvalet. Den här lite mer kommunala hörnet med tydligare ställningstaganden och en aktivare kommunal planering. Så finns det också ett mål om människors delaktighet i kulturmiljöarbetet och möjlighet att förstå och ta ansvar för kulturmiljön. Och den fjärde, som kanske mer är länsstyrelsen, så är jag tillbaka till det här med hållbara samhället och ett integrerat tänk. Och hur, jag tänkte ta 2 exempel på det här, ett som är lösningsorienterat och som jag har lärt mig mycket av och som vi kan lära oss mycket av och dra slutsatser av. Och det är riksintresse Tanum hällristningar som är alltså både världsarv och riksintresse. Och det är ju bekant för sina hällristningar. Och när vi beskriver det så beskriver vi hällristningarna. Men både världsarvsmotiveringen och riksintressemotiveringen handlar om hela landskapet som är brukat under 8000 år. Och tittar man på hur det här riksintresset och hur världsarvet beskrivs så hittar man väldigt få exempel på där någon överhuvudtaget har sett landskapet. Så vad hände när E6
skulle byggas om, byggas ut. Jo, det enda som Vägverket på den tiden då hade kunskap om eller känsla för, det var ju hällristningarna. Och med de alternativ som fanns i det här projektet så var det ingen som kolliderade med en hällristning. Och vi från kulturmiljövården, vi ville ha bort den så långt som möjligt ifrån det här landskapet. Vägverket, de ville ligga här och ner på sluttningen och in i det här öppna landskapet. Och där stod vi. Och vad gör man då? Jo, man gör en miljökonsekvensbeskrivning. Och då är allt här i rött för kulturmiljö och allt här i grönt för kulturmiljö. Alltså då har vi ett arbetssätt där vi har grävt våra skyttegravar. Och vi har en målkonflikt som länsstyrelsen då ska balansera. Och i det här fallet så var det intressant med regeringen. Vi var inne på det förut. Alltså, regeringen har inte här gett Vägverket, nu var det Trafikverket, tillstånd. Alltså, de skulle kunna döma av här och säga att det är två riksintressen mot varandra. Vi tycker det mest långsiktiga är att E6-an får gå där det är mest effektivt. Det som är mest rationellt för trafikbyggarna. Men det som hände där, det var att regeringen sa kom överens. Så att Vägverket var två gånger uppe till regeringen med en tillåtlighetsprövning. Och bägge gångerna så sa regeringen skicka tillbaka ärendet och sa kom överens. Alltså, de krävde då utav myndigheterna ett lösningsorienterat arbete. Den grupp som då bildades för att prata om detta, det var både kommun, länsstyrelse, Riksantikvarieämbetet och Vägverket och museet Västarvet. Och då var ju frågan, kan vägen vara en möjlighet för att utveckla ett aktivt, för att utveckla och aktivt förvalta kulturvärden i landskapet? Alltså kan vägen vara en möjlighet för kulturmiljöns bruka, utveckla, bevara? Och likaså så fick ju Vägverket fundera över, kan kulturmiljön vara en möjlighet för att skapa en attraktivare väg? Och på plats under en vecka, jag ska nu överdriva lite, så löste vi frågan. Det vill säga, så det fanns en lösning. Alltså det här är kompromisser. Men vi hittade en lösning som sparade den här världsarvet och den här slätten och landskapet. Så att det som är lärdomen här var att den här gemensamma kartan, när vi uppmärksammade landskapsskalan, öppnade för en dialog och förståelse. Och öppnade också för att hitta en ny lösning. Men alltså den här dialogen måste, alltså de här rationaliteterna som vi har våra en på vårt håll, alltså måste vi bryta igenom. Men också en lärdom här att den här samverkan, den tvingades fram. Alltså den här samverkan är ingenting som man frivilligt på något vis går in i, därför att den kräver väldigt mognad av de olika aktörerna. Därför när jag var med i den här processen och då sa jag att jag kan inte veta om när det här kommer upp för prövning, om Riksantikvarieämbetet kommer att tillstyrka detta. Du förstår. Alltså, de här olika rollerna som man har i de här olika skedena. Så det var vi väldigt tydliga med. Alltså, vilket mandat hade jag här? Jag kommer inte prata länge om detta. Ja. Det andra exemplet som jag skulle vilja prata mer om, det är väldigt kort om det här med påtaglig skada. Och det är bara i undantagsfall som det går så långt så att man upphäver en plan på grund av att det är påtaglig skada. Och här så tänkte jag bara egentligen säga att hänvisa till vägledningen, för att där försöker vi utveckla det begreppet och hur man kan hantera det. Därför är det väldigt olika.
De här fönstersättningarna i den ena bilden, det är inte påtaglig skada att byta ut dem mot aluminiumfönster. Och det, alltså det är regeringsbeslut. Mittenbilden, det här anspråkslösa lilla huset, det är påtaglig skada att ta bort det, säger regeringen. Och den här längst ut till höger, det är mark- och miljödomstolen, så det har inte varit uppe i högsta instansen. Påtaglig skada att bebygga den här tomten som är en seminarietomt. Och det som är... Det är inte lätt. Alltså det här ärendet som ni hade i Skåne med Östra Karup. Där gjorde Länsstyrelsen en fantastiskt bra analys med hur man kan fundera kring vad är påtaglig skada, hur ska man definiera den och vad är det man ska ha, vilken kulturhistorisk fråga är det som är viktig. Och den här fönstersättningen, det är ingen fråga för riksintresset. Det kan vara en fråga för ett byggnadsminne. Skåneexemplet, det var en detaljplan för verksamhets, alltså handel, lager och så, som låg i ett storgårdslandskap i Hallands län, nej i Skåne län, men riksintresset låg i Hallands län, just det. Så det är ytterligare en intressant rättsfall att, ja det är ett öppet, du sa det ja. Mm. Och då resonerar man kring det här med avgränsning, att det inte är gränsen som är viktigt utan det är värdena. Och värdena i det här riksintresset som låg då i Halland handlade om storgårdslandskapet. Och det skulle då skadas påtagligt om det här verksamhetsområdet kom till i Skåne. Jag kan rekommendera den läsningen. Ja. Men alltså det är undantagsfall som vi hamnar här. Därför att... Det här med länsstyrelsens roll, ni kanske inte ser längst bak. Men den här viktiga rollen som ni har i den här tidiga dialogerna, att utveckla en gemensam begreppsapparat och bedömningsgrunder för påtaglig skada. Det finns väldigt få rättsfall. Så ibland kan vi tänka att vi skulle behöva fler rättsfall för att veta mer kring alltså hur man ska verkligen dra gränserna här. Och sen demokratifrågan, rätten att få anmäla avvikande mening. Är viktig här, apropå transparens. Så att nu är ordet fritt. Vi öppnar för ett samtal kring de här frågorna. Hur kan vi arbeta för att utveckla kulturmiljöarbetet i enlighet med våra både miljö- och kulturpolitiska mål? Tack. Bra. Tack, Karin. Då ska vi strax runda av. Jag tänkte bara och komma med ett par praktiska saker. När ni drack kaffe där i morse så låg det två blad ute på borden. Det var lite frågesport. Och då tänkte vi så här att nu har ni väl lämnat in och skrivit i svar på det här och hur det är. Men hur är det nu med vilken av de här stadsmiljöerna, Jönköping, Skövde, Arvika och Nässjö, är områden av riksintresse? Hur är läget? Är det självklara svar? Hur är det? Har landshövdingen i Jönköping gått? Ja. Annars kunde jag åtminstone hon sträckte upp handen, tycker jag, eftersom det är Jönköping. Så är det. Vad sa du? Nej, inte nödvändigtvis kanske. Men så, det är i alla fall på det viset. Och sen var frågan, regeringen har ingripit emellanåt på något av höghusen. Och då hade vi tre exempel. Västerås, Göteborg och Umeå. Och Umeå är det dessutom två att välja på och ett tredje däremellan som inte har prövats. Hur är det med dem? Var har regeringen sagt att det här är inte okej? Okay? Jo, det är i Västerbotten förstås. Det är det här 40 meter höga höghuset. Läppstiftet i Göteborg och
Och huset i Västerås har inte prövats på det viset. Så det var det ena. Det andra är att ni ska veta att det går bra att äta lunch här i huset innan ni går härifrån. Så ni inte behöver kila iväg någon annanstans eller leta efter saker. Det kan man göra också. Har ni bråttom så finns det mackor. Det finns mackor dessutom som man kan hugga det. Bra. Då så. Då vill vi Lars och Kristina att avrunda. Och ni får välja vilken ordning nu som tidigare. Ni kanske vill stå tillsammans. Ja. Ja, Kristina, vill du börja? Ja, men jag tänkte faktiskt ta udden av det här att det var någon som sa att Länsstyrelsen har den icke avundsvärda uppgiften att se till helheten. Jag skulle vilja säga att det är ju en fantastisk förmån som vi ibland lite för sällan använder och utnyttjar. Vi har ett oerhört gott samarbete med Regionförbundet, det vill säga också alla våra kommuner, i att ta fram en regional utvecklingsstrategi. Våra ingångsvärden är just den här biten. Social hållbarhet och det som kulturmiljövården, alltså det som är våra huvudområden och huvuduppdrag. Det här gör ju att vi får en väldigt hög legitimitet naturligtvis i en skrift som kommer att användas som ledstjärna under ett antal år framöver. Så det vill jag poängtera, och vi har den 28 februari ett kvartssamtal. Varje kvartal så träffas länet tillsammans med medarbetare på Länsstyrelsen ifrån de olika funktionerna. Och nu har vi ett utökat kvartssamtal där just den regionala utvecklingsstrategin blir det som vi ska prata om en hel dag faktiskt. Så att vi har legitimitet, och den ibland är vi för dåliga på att ta oss den, tycker jag. Jag satt och tänkte kring hur extremt svårt det är att sammanfatta dagen. Det tror jag nästan omöjligt. Men jag satt ändå och tänkte i termer av motsatspar, sånt som har varit uppe och diskuterat. Och jag börjar med motsatsparet kortsiktigt, långsiktigt. Där någonstans tar hela systemet sin utgångspunkt. Och vi verkar i en värld som är trots allt ganska kortsiktig. Och det vi jobbar med, det är långsiktiga frågor. Vårt uppdrag är att ta med det förflutna in i samtiden, göra det relevant och använt och se till att det kan bidra till att utveckla framtiden också. Det är liksom grunduppdraget, och här har vi då ett system som ska stötta det grunduppdraget. Och det är inte helt lätt i en värld där allting snurrar fortare, det blir mer och mer kortsiktigt av olika skäl då. Och det knyter väl an till ett annat sånt här motsatspar som också varit upp under dagen, stad och land. Då. Vilka enorma skillnader vi ser när det gäller både utmaningarna för riksintresseområdena men även i samhället som i stort. Då. Kring Magdalenas inland i Västerbotten där det växer, riksintresset kanske växer igen och ser helt annorlunda ut än för 30 år sedan för att det finns inga människor kvar. Jämfört med Stockholms innerstad där ju exploateringstrycket är enormt, va? Och man har en helt annan problematik och utmaning att hantera det då. Det här leder vidare till ett tredje motsatspar, fakta fiktion. Vad är fakta, vad är fiktion kring kulturmiljövårdens riksintressen? Jag inledde väl med att säga, jag refererar till Riksrevisionens gedigna undersökning, och jag ska nyansera mig lite grann där då. Den är ju gedigen, men alltså, återigen, alltså, en del av de här slutsatserna, jag hoppade till ganska rejält när jag såg att det är 0,7% av detaljplanerna som faktiskt överklagas. 15 stycken ungefär av alla de här 1000 jättemånga. Det är inte liksom den bilden som man kanske möts av i debatten och diskussionen. Där tror jag också att vi har en uppgift att göra utanför vår krets, kanske men bidra till liksom en nyanserad och korrekt samhällsdiskussion i samhället kring de här frågorna. Jag har fler motsatspar, ska jag riva loss ett till kanske? Kunna tycka är väl också någonting som jag reflekterar kring. Kulturmiljövårdens riksintressen, värdena, det är sånt som engagerar många människor, vågar jag påstå. Det är många som har en relation till dem, och det är väldigt lätt att tycka saker och ting.
i anslutning till riksintressena kulturmiljö. Men vi ska inte glömma bort att de bygger på en väldigt gedigen kunskap. Och den kunskapen behöver också finnas på olika sätt i systemet för att det ska fungera väl. Och det är också någonting att reflektera över, tänker jag, i det perspektivet. Ja. Kristina? Ja, men jag har några sådana här ord som jag tar med mig och som jag tror är viktigt. Ägarskapet, tänkte jag, är jättespännande. Och det var någon som sa då, våga släppa. Ja, men jag skulle vilja säga våga släppa och släppa in. För det är då vi kan få igång den här dialogen. Att det är inte antingen eller, utan det är faktiskt både och. Rollfördelning, det är någonting som jag tycker har varit framgångsfaktorn i våra samtal i de här konfliktfyllda ämnesområdena. Att vi har olika roller och har respekt för att vi har olika roller. Men försöka hitta lite som när du berättade om hur ni jobbade lösningsfokuserat. För det är också någonting som jag tycker att vi har att hantera skapligt bra i alla fall. Kunskap har vi varit inne på jättemycket. Jag kan bara stryka under att det finns en oerhört stor kunskapstörst. Och det handlar inte i första hand om GIS-kartor, utan det handlar om hur förmedlar man vidare. Vi är ju initierade här. Vi brinner för de här frågorna. Men hur får vi flera medborgare att förstå de här värdena, att känna stolthet över sin stad eller sitt kvarter eller sin bygd? För jag tror att där har vi, eller jag är övertygad om att där har vi oerhört mycket hjälp att hämta. Men då gäller det också att vi är duktiga på att kommunicera ut vad är det vi gör. Vi hade ett strategiskt samtal som handlade om skogens kulturarv. Fantastiskt, det var då ett resultat av andra strategiska samtal. Och där skogsentreprenörer, ja men ni vet ju hur de är. De där stenhögarna är ju ingenting. Men det var en fantastisk upplevelse att lyssna på en av de här skogsentreprenörerna som hade varit med i en av utbildningarna. Och förstått värdet av vad det är han ser varje dag. Och den historia som han berättade, den fick jag lite gåshud av. Han hade, jag kan inte återge den direkt. Heidi, du kanske kan ta den, för den är faktiskt värd att lyssna på. De hade gjort arbeten i skogen då som berörde äldre husgrunder och boplatser. Och vid ett sånt här område så hittade man en nyckel under en sten. Och då börjar ju entreprenörerna fundera över att det faktiskt hade bott människor på platsen. Och här fanns ju då spår av de här människorna. Inte bara efter husen, utan de har ju verkat här och odlat. Och då fick det genast en konkret innebörd i vad gör jag här? Och hur kan jag förvalta det här även i mitt yrke och i det uppdraget jag har? Och med det skulle jag vilja avrunda och säga att vi måste i vår byråkratiska värld bli mycket bättre på storytelling. För det är genom storytelling och det är när vi får med oss de vi är till för. Det är faktiskt dagens medborgare, men det är framförallt morgondagens medborgare. Det är först då som det här blir på riktigt. Ja, men jag kan ta vidare, för jag kan inte nog understryka hur viktigt det är. Och det har att göra med det här motsatsparet som jag lyfter fram, kunna och tycka. Alltså man kan ju vinna hur många överklaganden som helst gällande det ena och det andra i slutändan och få rätt. Men alltså, finns det inte en förankring och förståelse bland medborgarna för varför det här är viktigt? Då undrar jag om inte det är sådana här pyrrhussegrar man vinner i det perspektivet. Alltså det, och där tror jag vi har en gemensam utmaning i att kommunicera värdet utav det vi gör. Och återigen i anslutning till det här med fakta och fiktion så kan jag ibland känna att kulturmiljön tenderar att utmålas lite grann som en stoppkloss i den allmänna debatten. Och det är inte riktigt den bild jag har av vår verksamhet, vår och er på länsstyrelserna, utan tvärtom. Man är i hög grad lösningsorienterad. Man vill väldigt väl, man samverkar väldigt mycket. Och vi gör det tillsammans. Men vi tror jag måste sätta ännu lite mer fokus på medborgarna där ute i slutändan. Alltså de personer vi gör det här för, som finns och verkar där ute idag.
Och vägen dit går ju, är jag ganska övertygad om, i alla fall till en ganska stor del via kommunerna. Det är väl liksom en sån utmaning som vi står väldigt konkret inför de närmsta 2 åren, tror jag, på Riksantikvarieämbetet och på länsstyrelserna, att titta på kommunernas förutsättningar för att bedriva sitt kulturmiljöarbete och på den förankring de här frågorna har där på olika sätt. Vi har ju fått ett regeringsuppdrag, både vi och ni på länsstyrelserna, just jobba vidare med den här frågan om den kommunala planeringens förutsättningar kompetensmässigt och på andra sätt att klara av det här. Och jag tror också, som flera har varit inne på, att det här med ägarskapet är viktigt. Alltså det är en sak om man känner att det här är vår bygd, det här är vårt område, vi förvaltar det och har det. Och det är en helt annan sak om någon kommer uppifrån och försöker dänga något i huvudet på en. Så att där tror jag också vi får vara väldigt, väldigt uppmärksamma på då. Ja, jag gick upp jättetidigt i morse för att bli lite klokare. Det har jag blivit. Jag hoppas att ni har blivit det också. Det är gott, tycker jag, när två konstellationer av myndigheter kan samarbeta och samverka. Det skulle jag vilja se att vi utvecklar. Vänder jag mig lite till våra hövdingar, mina hövdingekompisar. Att göra med andra sektorsmyndigheter. Det är viktigt. Jag tror precis detsamma. Till sist bara kort. Då. Några sätt som vi har sett för oss att gå vidare med den här frågan. Det handlar om, och där måste vi återigen samverka mellan oss på Riksantikvarieämbetet och på länsstyrelserna. Men det handlar, tror jag, som vi varit inne på väldigt mycket, om också ansvaret att ha ett aktuellt och förankrat då urvalet av riksintresseområden. Och att det ständigt uppdateras och förnyas, att det är en levande materia. Att det finns då förankrade och tillräckligt tydliga värdebeskrivningar kopplat till det här. Det måste vara en materia som går att jobba med och går att relatera till på något vis. Och till sist då det här med att kulturmiljöfrågan finns med i ett tidigt skede i planeringen. Och att det finns en förmåga och vilja att arbeta öppet och lösningsorienterat i det här systemet. Och som sagt, i anslutning till det här uppdraget vi har fått nu från regeringen om att verka för ett angeläget och ett offensivt och angeläget kulturmiljöarbete, så är det här en viktig fråga för oss att jobba vidare med utgångspunkt i riksintressesystemet och i de fantastiska värden som faktiskt finns i de här områdena och i landskapet och som är en tillgång och en resurs för oss här idag, men också för de som ska komma efter oss i många, många generationer. Det är både en utmaning, men det är också ett stort ansvar faktiskt att jobba med de frågorna. Tack Kristina för att du ville vara med här idag och inleda och avrunda. Ja. Och tack allesammans för ett gott samarbete när det gäller de här frågorna i samband med dagen. Tack!